Nu ska ni få lära er den officiella VM-dansen. Och vi kommer börja med höger fot och vi går fram 4 steg. Så vi går fram 1, 2, 3, 4. Hoppar ut. Tar ut höger hand, vänster hand. Korsar framför. Släpper ner händerna. Klappar 4 gånger. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ta ut höger hand. Förläng fram. Vänster hand. Förläng fram. Hoppar 4 gånger. 1, 2, 3, 4. Öppnar upp. 5, 6, 7, 8. Nu kommer vi ta höger hand. Och så drar vi den åt sidan för att öppna upp. Vi gör tillsammans. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ta ut höger hand en gång till. Vänster hand en gång till. Hoppar 4 gånger. 1, 2, 3, 4. Öppnar upp. 5, 6, 7, 8. Och nu tar vi bak en armen, höger arm. Svinga bak. Släpper fram. Fångar in. Ner. Ut.